Egentligen är det konstigt att inte fler vet vilka vi är. Bosch har utvecklat mängder av produkter som du använder i din vardag. Vad inte alla känner till är att vi har utvecklat mer än hälften av tekniken i din bil. Så vem tror du är nummer ett inom bilservice?